Nagun har bott. Vad? Nagun har skolven på gär. Vi måste leva klockan sju. Hej. Så den gången gjorde inte Bender någon fin affär inte. Så nu är det ju bara det då förstås att nu är man ju egen direktör. Och Mia hon är direktörska. Känns skojigt att kyssa en direktörska. Pettersson! Pettersson! Det är Nilsson vet jag. Du Pettersson! Ja, vad är det? Bender tänker pipa iväg på en skål som går till Reval klockan sju. Pipa iväg? Varför det då? Jag tänker smita förstås. Jag såg en antyta ombord. Skrik, blåserna. Du Helmer, vad var han sa den där gubben som var från hälsovårdsnämnden? Sa han inte att de var förbjudna? Just det. Han har vetat om det förstår du. Han har lurat mig. Han har det. Vad var det jag sa? Men du är inne i haffan innan skorven går. Hör, vilken båt far han med? Kalle på väg, förstår du. Mia, för mer snö. Jag ser Mia. Tjena. Och jag ser till att Mia hade... Nej. Pass, vi ser. Och jag ser på passet. Varsågod. Jo, han ser söt ut den lille Bendel där. Carl Johan Pettersson. Ja, sö Bendel. Du var en snygg kompanjon, du. Jag trodde du skulle lura mig, va? Det där med skrikblåsarna, det visste du om att de skulle bli förbjudna. Men du, vi ligger kvar vid kajen, tänk på det. Och du tänker smita iväg på falsk pass. Jag har ett förslag att göra dig. Ge mig tillbaka min andel i firman så får du behålla passet. Men gör inte det, förstås. Så, det är tur för att jag är så hygglig som jag är. När jag får med pengarna på mig, förstår du, så stryker jag ett tjockt streck över dina och mina mellanhavanden. Jag tror att jag är förbannad på dig. Men jag kan inte hjälpa. Jag kan inte följa dig upp på toppen. Jag kan inte bli som du är. Det vill jag inte bli heller. Jag är precis samma nu som den gång vi träffades under pressändningen. Jag kan inte ändra på mig, förstår du. Tjena dig, min vän. Då går vi väl då? Nej, vi väntar ett tag. Det var en sak som jag ville tala om för dig. Vadå? Ja, men du får lova att du inte blir ont. Nej, jag blir inte ont. Vad är det då? Jo, det var nämligen så att jag... Thank you.
Kalle ska han heta.